Var på fest idag. Det är konstigt och spännande att gå ut på egen hand. Att träffa vänner utanför studion. Och att träffa Leon. Jag förstår inte varför det alltid måste hända något som förstör allt. Idag dök en hemsk kille upp. Han var hemsk. Eller, ja, inte så hemsk. Han kom så plötsligt och jag tappade en sko på grund av honom. Och det värsta av allt var ju att Leon blev arg på mig. Hur ska jag göra med Leon? Han är så snäll och söt. Tänker du inte säga någonting? Jag är helt säker på vem jag vill vara med. Och den personen står här. Jag har vaknat till liv, precis som du. Jag hade tur som fann dig och du är den coolaste killen en tjej kan drömma om. Men ingenting är helt säkert för det. Och allt det som sker, det sker. Jag älskar när du spelar piano, Leon. Jag älskar dig. Jag lovade. Tack så mycket. Du, jag klarar inte av ditt schampo längre. Titta, det är hemskt. Jag är svullen. Och ditt balsam passar inte min personlighet. Jag bara skojar, Francesca. Du är så rolig. Jag måste gå nu. Här är din väska. Hej då. Vänta. Den här tillhör din kompis. Hon glömde den. Ja, det är Violettas. Hon ska få den. Tack. Heter hon Violetta? Ja. Vackert namn. Du är den vackraste flickan på skolan. Fast det finns en tjej som är sötare och generösare. Det sägs ju att vänlighet gör dig vackrare. Improvisera inte. Jag har ju jätterätt manus. Men jag hann ju aldrig läsa det, Ludmila. Okej, börja om. Men låt hinnan se dig.